Vi ska nu titta på någonting som kallas för avståndsformeln, vilket då egentligen är Pythagoras sats. Men den här använder man då när man har ett punkter i ett koordinatsystem. Här så ska vi beräkna avståndet mellan punkterna 1, 2 och 4, 8. Så de har jag ritat ut här, 1, 2 och sen 4, 8 då. Vi har 4 i x och 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så jag ska alltså ha det här avståndet mellan de här punkterna. Och då så det är det jag ska beräkna. Men då kan jag göra här en rätvinklig triangel. Om jag tar ner den här sidan och sen sätter ihop den här då så att jag får då en rätvinklig triangel. Det är den här sidan då är 3. Och sen är den här sidan 8 minus 2, alltså 6. Så den här är 6, alltså 8 minus 2. Den här var 3, för det var 4 minus 1. Och då avståndet här, nu kallar jag det här för d, för distance. Det här avståndet i kvadrat, ja det är ju 6 i kvadrat plus 3 i kvadrat. Så det blir alltså då 36 plus 9. Så d i kvadrat är 45 och d blir då roten ur 45. Och då har jag ju inte den negativa lösningen eftersom det är ett avstånd. Och sen skriver jag LE när jag inte vet vilken enhet det är. Då betecknar det längdenheter. Om jag tittar nu på hur jag gjorde. Ja, jag tog skillnaden mellan x-koordinaterna. Och jag tog skillnaden mellan y-koordinaterna. Och i det allmänna fallet har jag x-koordinaten x1 och här har jag x-koordinaten x2. Då är skillnaden mellan x-koordinaterna x2 minus x1. Och skillnaden mellan y-koordinaterna det är ju y2 minus y1. För jag får ju då en rätvinklig triangel här med sidan y2 minus y1. Och den här sidan som är x2 minus x1. Och sen använder jag helt enkelt Pythagoras sats på det här och drar roten ur. Och då får jag den här avståndsformen. Och jag kan ju antingen då om jag skriver y2 minus y1 först eller x2 minus x1 först, det spelar ingen roll. Och då så blir det här alltså då en färdig formel att använda. Då ska vi se. Vi ska titta på, vi ska beräkna avståndet mellan punkterna minus 2, 0 och 1 och 2. Förlåt, det var minus 2, 0 och 1, 4. Jag tänkte visa GeoGebra också hur man kan titta på avståndet. Om vi då har punkten här, om jag skriver in minus 2, 0 och sen skriver jag in 1, 4. Och sen skriver jag avstånd här. Avstånd punkt objekt. Ja, då kan jag ta A och B. Och då får jag att avståndet är 5. Och det kan jag också då räkna ut genom att jag sätter in. Om jag kallar den första punkten för x1, y1 och den andra för x2, y2. Då kan jag sätta in y2 som 4. Och y1 som 0. Och så sätter jag in x2 som 1 och x1 som minus 2. Då blir det minus 1 minus 2 och det är i kvadrat. Och då får jag 4 i kvadrat plus 3 i kvadrat. Då blir det 16 plus 9, alltså 25. Och så ska jag dra roten ur det, då blir det 5 längdenheter. Men det är bra att kunna kolla på GeoGebra och lätt få en bild över det här. Man kan ju också rita den här på i ett koordinatsystem, men har man väldigt stora tal så kan det ju ta väldigt mycket plats och det är ganska lätt då att använda GeoGebra. Man får en bild över det helt enkelt. Då ska vi, och de här exemplen var då i eran bok Matte 5000. På sidan 173. Då ska vi titta på en annan uppgift. Man ska undersöka om triangeln är likbent, om två sidor är lika långa
Då hörnan ligger i punkterna 3, 7, 2, 2 och 8, 4. Så då har jag ritat in de här då, punkterna. Och då behöver jag bestämma avståndet mellan de här då, punkterna. Om jag börjar med D1, om jag använder avståndsformen då, ja, då var det x2 minus x1 i kvadrat plus y2 minus y1 i kvadrat. Här som jag sa förut spelar inte ordningen någon roll om jag tar skillnaden i y först eller skillnaden i x först. Och det här är ju som det när ni höll på med räta linjen delta genom delta x. Okej, då så sätter vi in våra punkter då. Om jag tittar på de här två då, så då tar jag skillnaden mellan x-koordinaterna. 3 minus 2 i kvadrat, 3 minus 2, 7 minus 2 med y-koordinaterna. Och då får jag 1 i kvadrat plus 7 minus 2, det är 5. 5 i kvadrat är 25, så det blir 1 plus 25, alltså roten ur 26. Så. Sen om jag ska räkna ut D2, avståndet mellan de här två, då så har jag samma formel. Och då kan jag ju ta den här då som x2, y2 och den där som x1, y1. Då får jag 4 minus 7 i kvadrat. 8 minus 3 i kvadrat. Och då får jag minus 3 i kvadrat, det blir 9. 8 minus 3 i kvadrat, det blir 25. Och då får jag att det här blir roten ur 34. Så räknar jag ut D3 också, det skillnaden av det här avståndet då. Och då så tar jag skillnaden mellan y-koordinaterna, 4 minus 2. Och det är viktigt, om jag börjar med 4 här, då måste jag 4 minus 2, då måste jag sedan ta 8 minus 4. Så jag inte vänder på ordningen där. 8. Nu kommer det ju ändå bli kvadrat där, så tecknen har ingen betydelse. Men det kan ändå vara bra att hålla ordning på dem. 4 minus 2, 8 minus 2. Och sen är det i kvadrat. Och då får vi 2 i kvadrat är 4. Och sen har vi 6 i kvadrat är 36. Så det är roten ur 40. Alla sidor är olika långa. Alla sidor är olika långa. Alltså är triangeln ej likbent, för då ska ju två stycken vara lika långa i triangeln för att den ska vara likbent. Då ska vi avsluta med en uppgift och den är ju den bok då, och den är punkten 3, y ligger lika långt från origo som från punkten 2, 4. Bestäm y. Och då vet vi att avståndet ifrån 3y till origo är lika långt som ifrån 3 och y till 2, 4. Om vi tittar då på D1, vi betecknar det avståndet som D1. Ja, då var det roten ur den här formen då. Vi har skillnaden i x-koordinaterna. Det är 3 minus 0 i kvadrat och sen har vi y minus 0 i kvadrat. Så. Så sätter vi upp samma för D2. Det blir 3 minus 2 i kvadrat, y minus 4. Och sen drar vi roten ur det här. Och sen utvecklar vi den här då med andra kvadreringsregeln. Sen sätter vi de här lika med varandra. Då får vi att 9 plus y i kvadrat är lika med y i kvadrat minus 8y plus 16. Och när vi sätter de här lika med varandra, då kommer vi få 9y kvadrat till y kvadrat minus 8y plus 17. Men y upphöjt till 2 kan vi förkorta. Och sen tar vi över 17
till det här ledet och då får vi minus 8. Minus 8 är minus 8 minus 8 y och y är lika med 1.